Vi står här och tittar ut över Oceanpiren som vi nu under hösten och våren kommer titta närmare på och fördjupa vår kunskap kring. Och målet är att detta ska bli ett riktigt tufft och bra område. Förhoppningsvis redan till sommar egentligen, där man kan börja vara här ute. Och det vi nu kommer göra först är att bjuda in olika experter och tänkare till oss och hjälpa oss att fördjupa kunskapen kring det. Och den första presentationen blir nästa fredag den 30 september i trappan på Chip klockan 14:00, och det kommer också livesändas. Sen fortsätter med fler äventyr under hösten.